Hej och god morgon allihop och välkomna till dagens vlogg. Jag börjar på ramla. Idag är vi inte i Linköping. Vi är i Norrköping. Oh my god. Gissa vad vi ska göra här. Alltså fan, det har vi sagt 300 gånger. Idag ska vi köra X-diving for real. För idag är det öppet och det är lördag och det är efter klockan ett. Ja, så idag vet vi att det är öppet. Vi har ju varit där inne ett par gånger och vi har sett att det inte har varit öppet. Vi har ju bara chansat på att komma in där och försöka. Idag finns det ingenting som kan vara fel alltså. Så idag måste det vara öppet helt enkelt. Så idag kan ni expecta en X-diving search, för annars kommer inte den här videon ut ens en gång. Nej, och nu håller vi på att leta efter mat. Istället för vi är trötta på Subway. Vi jobbar på Jump som sagt. Det finns Subway där utanför. Jävligt mycket Subway alltså. Ja, så vi måste hitta något annat käka idag. Så jag vet inte, vad är vi sugna på? När vi hittar någonting, ja då hittar vi upp er på bloggen här. Så det är bara, vi ska bara hitta någonstans att käka först. Vi ses när vi ses. Okej, så rätt så snabbt så bestämde vi oss alla redan. Vi ska dra ner och käka Burger King istället. Det har ni aldrig sett oss äta. Nej, faktiskt inte. Kanske. That's for show. Men vi drar ner till Burger King och så ses vi där inne. Får se vad vi beställer för någonting. Någonting fett ska vi ha. Fett och fett och fett och shit shit. Nu jävla. Skönt, bra! Vad händer nu? Vår Burger King session började med att spilla ut en hel jävla dricka under bordet. Den här drickan under bordet. Den ser du hur mycket det kan. Titta här. Den var full innan. Den satt typ så här. Så höll jag där. Varför höll du där? För att jag trodde den var fast. Sånt händer. I alla fall mig. Damn, vad? De har där den värsta isbanan här. De saltar så att det inte blir roligt längre. De är fan roliga, de som gör det. Nej, men nu är vi på väg mot simhallen där i alla fall. Ja, nu hoppas vi verkligen på att hopptornet är öppet den här gången. Jävlar, där låg jag. Jävla grev. Nej, men vi ska försöka dra lite feta bangers idag och testa lite nya grejer. Vi har som sagt typ inte hoppat hopptorn på typ ett år eftersom att det varit stängt för den här gången när vi åkte hit. Då har det varit lite otur och lite dåligt gjort av oss och kanske vi inte kollar upp det där. Idag ska det öppet, men vi har plan B. Vi tog med oss shorts och, eller jag tog med mig, jag vet inte, jag skrev till dig. Ja, jag tog också med mig shorts. Det är för plan B i Jump då. Men idag ska det inte vara någon plan B, för idag ska vi kunna. Eller ja, plan A brukar ju vara första planen då, men att vi ska bash-hasha kommer vi vara helt sönderslagna efter idag. Ja. Jag already know where the fuck we are. Ah, oj, så man kan inte svära kanske. Jo, kan ni vet var fasen vi är. Ja, men nu är vi fan på badhuset. Eller utanför. Men vi ska in på badhuset och vi ska sesha. Som vanligt så vet ni att vi kör inte med den här kameran, utan vi kör med GoPro. Kör lite edit och sånt där som att ljudkvaliteten blir fan wack om man ska hålla på och vlogga och grejer på den. Så nu håller vi både tummar och tår och alla tarmar och allt. Annars tänker jag tjata hål på huvudet på det. Ja, men jag tycker vi kör alltså. Jag är fan nervös för att se om hopptornet är öppet. Så nu kör vi! Vi kör! Fet search på gång! Okej, så det här var dagens babsers. Åh, oh, enkelt fick vi köra lite X-diving den här gången. Det var fett gött alltså. Typ, vi har gjort nya flips också, så det är ingen disappointment med den delen heller. Nej, det var fett nice alltså. Vad har vi kört för nya grejer idag? Vi har kört... Full in har jag kört, och det nya jag körde. Okej, ja men jag har kört dubside, både från ettan som pet, tror jag inte filma. Men jag körde relevant. Och sen från, alltså platta grejen på trean. Körde liksom vanliga grounden så. Sen så körde jag castaway, också nytt double front från ettan som pet. Jag har aldrig kört det, jag vet. Ettande taket. Ja just det, så när man sitter på skärten då, ja, brukar man sitta på. Och sen så sparkar man sådär åt sidan. Och sen så gör man sideflip. Den körde vi idag också. Eller jag gör det. Du körde inte. Jag ska tvinga Joel att köra den nästa gång. Ja, fast han inte vill. Det är för tekniskt. För tesnick för han alltså. Han klarar inte av det. Han kan bara en massa dubblar och sådär. Ja, där har du kört många variations på att köra double back idag också. Ja, det har där var det ganska fett också. Lite sådär typ reversed Coca-Cola. Istället för att göra sådär grupperad back och sen layout och sen gruppera igen, så gör han layout, gruppera och sen layout igen. Jag sa till Raz igår. Jag skrev till honom bara, vi tar med extra shorts för vi kanske som ni har sett i alla mina klipp, så har jag alltid Helly Hansen badbrallor på mig. Det är för att det är så jävla nice, för att man svettas aldrig. Jag tänkte bara, jag har all around byxor idag. Sen tänkte jag inte på att de blir blöta efteråt. Där har ni svaret. Jag vet inte fan vad vi ska göra nu förresten. Nej just det, nej, men det där vi håller på att lista ut nu. Om vi verkligen ska dra hem eller om man ska göra någonting. Det där som är liksom, vi vet inte finns vad vi håller på med. Lånekorts eller? Lånekorts? Ja. Jag vet inte, följta på strumpor annars. Om dicken. Nej men någonting borde man kunna lösa i alla fall. Vi får se, vi drar väl oss här, finns inte så mycket att göra. Nej jag tror inte det finns så mycket mer att göra i Norrköping. Men vi rör oss mot tågstation.
ton lite. Funderar på om vi ska dra en liten cinematic, för det är så jävla fet färg på himlen. Jag vet inte om ni kan se det. Nej, det syns lite dåligt i kameran, men det är så här rosa och gult och blått och det är jättefint, så kanske jag drar någon snabb cinematic här. Du måste hitta en toa. Där ska vi inte köra en cinematic på dock, men vi ska pissa eller vad. Jag tror inte ni vill se den ändå, så det är lugnt liksom. Men vi går och kör en liten cinematic och sen så transitionar vi oss till tågstationen på det här. Ja, men då kör vi. Ska jag det? Look at this, ny burk, nya möjligheter. Ange, om ni går in på Noccos hemsida, klicka hem ett flak blueberry, så anger ni second hand blöjbyte i kod, vad heter det, kodspalten, så får ni hem två flak till. Det är bara prank, ni får hem ett par blöjor istället. Nej, men om ni inte har testat den här så är den fan god. Eller jag har fan inte smakat, jag har min väska, men jag ska testa den sen. Så kan jag också ge den en legit review på hur god den verkligen är. Den är fan cool, den är den coolaste burken Nocco har gjort. Den är så här clean, den ser så här verkligen winter vibes här på liksom. Och det känns bara blåbär, det här kan vara så här riktigt nice smak också. Det är typ såhär, så ska jag ge en honest review sen. Det smakar lite klassiskt, men ändå inte. Det är något som skiljer liksom, det smakar blåbär. Ja, det är liksom blåbärsmak i alla fall. Vissa drycker kan ju säga något och så smakar det bara annat. Men ja, den smakar ganska mycket blåbär ändå. Det är många Nocco som smakar såhär, alltså överhuvudtaget BCA-drycker som bara smakar mycket BCA. Päron är en dryck som smakar rätt mycket BCA. Men om man inte känner av smaken så är det jättekraftigt i. Men den där verkar ju vara rätt nice, den luktar fan till och med gött härifrån. Du får fan ta kameran så ska jag ge en review på min honest food review på Nocco blåbär. Den låter gott. Den luktar fan gott. Den luktar fan lite kassis som du sa. Men man känner lite blåbärsmaken då. Den var rätt god faktiskt. Smaken var som blåbärssoppa utan soppa. Det är som blåbärssoppa fast utan kärnor. Ja, och kolsyra, för det här är inte vanligt blåbärssoppa. Så om ni vill ha blåbärssoppa och bli stark med sådär Gannis, så tar ni och köper den här, för den var fett god. Om ni bara vill ha bubbelvatten i blåbärssoppa så problemet är löst. Då slipper ni ju laga själva. Kaos i köket så hela elden brinner upp. Du får inte glömma 0-7 skalan. En klassisk 5-7. Han var ju sånt helt ärlig. Helt ärligt. Helt ärligt så är det fett onödigt. Det är så här, det äggvitepulver. Ägg i pulverform med BCAA och skit. Då är det bara att äta helt enkelt. Oh, jag tror det var talk. Det här är Gannis. Jag gick inte hit för att Gannisa. Nu ska vi gå väga skiten. För det fanns ingen våg vid godiset. Det fanns ingen väg där borta. Det fanns ingen våg. Jag tror på 0,8 kilo. Det här känns som Biggest Loser ungefär. Det där invägs. Det är det. Oj, jävlar. Det var fan. Vad blir matte? Vänta. Det blir 79 kronor kilot. Så man tar 79 gånger 0,8. 0,6. Vänta, vad blir det? 0, hur räknar man? 79 gånger 0,6. Så är det. Korrekt. Fan vad bra, jag har fortfarande mattekunskaper på. 79 gånger 0,6. 47,4. Nice. Jag kan plocka i lite till. Jag ska försöka få 50. Slipper jag få massa era kronor tillbaka, för jag bara kontanter. Jag broke boy nu. Okej, så nu är vi hemma i Mjölbyen. Eller har vi varit ett tag. Vi var ju inne på ICA nu. Ja. Men vi är tillbaka hem i Mjölby nu. Och det är fan dags att avsluta vloggen. Vi drog aldrig till Jamp. Ja, vi har ju planerat att åka dit imorgon. För att se om vi filmar någonting då, jag vet. Annars lär ni ju se på Instagram antagligen. Ja, men i alla fall, jag hoppas att ni tyckte om den här videon. För det kommer att komma mer alldeles strax. Jag måste bara få ordning på min jävla dator. Men jag trodde vi sa det eftersom ni ser den här videon nu. Om ni känner för att skänka lite pengar till mig så är det välbehövligt. För jag är fan broke. Swisha till mig. 112 är mitt nummer. Ja, men i alla fall, det var dagens vlogg. Jag hoppas att ni tyckte den var bra. Och om ni har gjort det så trycker ni på gilla-knappen. Bara trycka på gilla-knappen. Och subscribe-knappen om ni inte är prenumeranter eller redan. Vilket ni borde vara nu, tycker jag i alla fall. Och den där klockan. När vi väl lägger upp en video så vet ni då. Vi ska i alla fall försöka få upp i alla fall någon i veckan eller någonting, har jag tänkt. Ja, och sen har vi big plans. Det kommer bli switch-up på kanalen faktiskt. Det är inte än, det är ett långt tag framöver. Men vi tänker inte exposa något. Men det kommer hända stora nyheter kan jag säga. När ni har sett de här videorna efter ett tag, det kommer att komma stora grejer som är på gång. En grej som vi redan har gjort en gång, men vi kommer att göra mycket bättre. Ja, jag vet vad du menar. Sjuka grejer kommer att hända alltså. Men det var i alla fall allting för dagens video. Ses i nästa video. Kylivipen, kärrjävel. Äschkärr!